Samma på er allihopa. Då kommer vi till nästa kapitel. Och det heter sådär konstigt som ni har hört tidigare. Va? Det heter XLVIII. XLVIII. Och då får vi fundera igen. Och då visste vi att L på romerska, med romerska siffror, det betyder 50. Och om någonting står före så drar man bort det från 50. Och då står x före och x betyder 10. 50 minus 10 är 40. Så det här är 40 kapitlet någonting. Men då efter 40 så står det alltså V och I och I. Så att V är 5 och I är 1 och I är 1 och I är 1. Så att det är 5 plus 1 plus 1 plus 1. Det är 5, 6, 7, 8. Kapitel 48. Värmland och Dalsland. Onsdag den 5 oktober. Nästa dag passade pojken på under en rastestund då Akka gick och betade en smula avsides från de andra vildgässen och frågade henne om det som Bataka hade berättat var sant. Och Akka hade inte kunnat förneka det. Då tog pojken löfte av förargåsen att hon inte skulle förråda hemligheten för Mårten gåskarl. För den store viter var så tappar och ädelmodig att pojken fruktade att han skulle gå och ställa till någon olycka om han fick reda på tomtens villkor. Sedan satt pojken trumpen och tyst på gåsryggen, hängde med huvudet och brydde sig inte om att se sig omkring. Han hörde hur vildgässen ropade ut för ungarna att nu for de in i dalarna. Och nu kunde de se städjan uppe i norr. Och nu flög de över Österdalälven. Och nu var de komna till Hormundssjön. Och nu hade de Västerdalälvens dalgång under sig. Men han gick inte se åt allt detta. Jag kommer väl att fara omkring med vildgässen hela mitt liv, tänkte han. Så jag får nog se mer av det här landet än jag har lust till. Han blev inte mindre håglös när vildgässen ropade att nu var de komna in i Värmland och att älven som de följde mot söder var Klarälven. Jag har redan sett så många älvar, tänkte han. Jag behöver inte göra mig besvär med att titta på en till. Också om han hade varit mera skådelysten hade han inte haft mycket att se på. För i norra Värmland finns inte annat än stora, enformiga skogar genom vilka Klarälven slingrar, smal och rik på forsar. Här och där syntes en kolmila, ett svedjefall eller ett par låga skorstenslösa stugor där det bor finnar. Men i allmänhet har skogen en sån utbredning att man kan tro sig vara långt uppe i Lapp. Vildgässen slog ner på ett svedjefall tätt vid Klarälvstranden och medan fåglarna gick där och betade friskt på nyutkommen höstråg hörde pojken skratt och glam inifrån skogen. Det var 7 raska karar som kom gående med ränsel på ryggen och yxa över skuldran. Den dagen längtade pojken obeskrivligt efter människor. Och han blev riktigt glad när de 7 arbetarna lossade sina ränslar och kastade sig ner på älvstranden för att vila. De pratade oupphörligt och pojken låg bakom en tuva och gladde sig åt att höra människoröster. Han fick snart reda på att de var värmlänningar som ämnade sig upp i Norrland för att söka arbete. Det var muntert folk och de hade mycket att tala om. Därför de hade arbetat på många olika orter. Men mitt under samspråket råkade en av dem säga att fastän han hade varit överallt i Sverige har han inte sett någon trakt som var vackrare än Nordmarken borta i västra Värmland där han var hemma. Det vill jag ge dig rätt i. Och om du bara säger Fryksdalen,
där jag är hemma istället för Nordmarken, infölde en av de andra. Jag är från Jösse här, alltså en tredje, och jag kan säga er att där är det vackrare än både Nordmarken och Fryksdalen. Det visade sig nu att alla sju kararna var från olika delar av Värmland, och att var och en ansåg att hans hemtrakt både var vackrare och bättre än andras. Det uppstod häftigt gräl om detta, och ingen var i stånd att övertyga de andra om att han hade rätt. Det såg nästan ut som om de skulle bli riktiga ovänner. Det var en gubbe med långt svart hår och små plirande ögon kom gående förbi. Vad är det ni tvistar om, karlar, sa han. Ni skriker så det hörs över hela skogen. En av värmlänningarna vände sig hastigt mot den nykomne. Du är väl en finne eftersom du vandrar omkring så här långt upp i skogen. Jo, jag är väl allt det, sa gubben. Det var riktigt bra, sa karln. Jag har alltid hört att ni finnar ska ha mera förstånd än annat folk. Gott rykte är bättre än guld, erkände finngubben. Vi sitter här och grälar om vilken del av Värmland som är den yppersta. Jag undrar om du vill åta dig att slita tvisten så att vi slipper att bli osams för den här sakens skull. Jag ska döma så gott jag förstår, sa finngubbe. Men ni får ha tålamod med mig, för jag måste först berätta er en gammal historia. Det var en gång så, sa finnen, och slog sig med detsamma ner på en sten, att landet som låg norr om Vänern såg alldeles anskrämligt ut. Det var så fullt av kala berg och branta kullar att det var omöjligt att bo och leva där. Vägar kunde inte banas och åkrar inte röjas. Men landet som låg söder om Vänern var gott och lättbrukat då för tiden som det än är idag. Nu hände det sig att det fanns en storkar där i söder som ägde sju söner. Alla sönerna var raska och starka karar, men de hade ett stolt sinnelag och det rådde ofta ofrid mellan dem, därför att var och en ville räknas för mer än de övriga. Fadern tyckte inte om det ständiga kivet, och för att få slut på det kallade han en dag sönerna till sig och frågade dem om de ville gå in på att han ville sätta dem på prov för att utröna vilken av dem som var den förnämsta. Jo, det ville sönerna visst. De önskade ingenting högre. Då ska vi ställa på detta viset, sa fadern. Ni vet att norr om den där lillkärnen som vi kallar för Värnen har vi en utmark som är så full av tuvor och småsten att vi inte har någon nytta av den. Imorgon ska ni ta varsin plog och fara dit och plöja så mycket som ni kan hinna med på en dag. När det blir kväll ska jag komma och titta efter vem av er som har gjort det bästa arbetet. Solen hade inte förr kommit upp nästa morgon än de sju bröderna stod färdiga med hästar och plogar. Det var grant att se dem när de körde ut till arbetet. Hästarna var ryktade så att det glänste av dem. Plogbladen blänkte och plogbilden var nyslipad. De for av som i sken ända tills de kom ner till Värnen. Då vek ett par av dem åt sidan, men den äldste körde rätt på. Inte är jag rädd för en sån här liten vattenpuss, sa han om Värnen. När de andra såg att han var så modig ville de inte visa sig sämre. De ställde sig på plogarna och drev hästarna ut i vattnet. Det var stora hästar och det dröjde en god stund innan de förlorade fotfästet och måste simma. Plogarna flöt på vattnet, men det var ingen lätt sak att hålla sig kvar på dem. Ett par av sönerna låg i släp efter plogen och ett par måste vada. Men alla kom över och tog genast itu med att plöja upp utmarken, som inte var något annat än en landsträcka som sedan hade blivit, har blivit kallad Värmland och dal. Den äldste skulle plöja mitt fåran. De två näst äldsta ställde sig på ömse sidor om honom. De två som var närmast dem i ålder tog plats bortom dem. Och de två yngsta plöjde varsin fåra. Den ena vid västra kanten av utmarken och den andra vid den östra.
Den äldste brodern böjde till en början en rak och plöjde till en början en rak och bred fåra, för marken nere vid värnen var ganska jämn och lättbrukad. Det gick raskt undan ända tills han råkade på en sten som var så stor att han inte kunde komma förbi den, utan måste lyfta plogen upp på den. Sen satte han plogbillen med makt i jorden och skar upp en bred och djup fåra. Men efter en stund kom han åter till en hård mark, så hård mark att han måste lyfta plogen. Det hände honom än en gång och han förargade sig över att han inte kunde få fåran lika bred och djup hela vägen. Till sist blev grunden så stenig att han måste nöja sig med att bara rispa upp den en smula med plogbillen. På så sätt kom han dock ända upp mot norra gränsen av utmarken. Och där satte han sig för att invänta fadern. Den andra av bröderna hade börjat också att plöja en bred och djup fåra. Och han lyckades finna ett bra pass mellan tuvorna så att han kunde fullfölja den utan avbrott. Här och där körde han upp för några klyftor och ju längre norrut han nådde, desto fler krökar måste han göra och desto smalare blev fåran. Men han hade så god framfart att han inte en gång stannade vid gränsen utan körde ett gott stycke längre än han hade behövt. Den tredje brodern, han som stod till vänster om den äldste, gick det också bra för i början. Han fick upp en fåra. De var bredare än någon av de andra. Men snart mötte han så dålig mark att han måste vika av mot väster. Så fort det var möjligt körde han mot norr på nytt. Plöjde både djupt och brett men blev hejdad långt innan han hade nått till gränsen. Inte ville han bli stående mitt i marken utan vände hästen och tog av åt annat håll. Men inom kort var det så stängt omkring honom att han måste stanna. Den här fåran blir väl den sämsta, tänkte han när han satte sig ner på plogen för att vänta på fadern. Det kan vara detsamma att tala om hur det gick för de andra. De rädde sig som karlar allihop. De som plöjde i mitten hade haft det svårt, men de som gick fram i öster och väster om dem hade det än sämre. För där borta var utmarken så full av stenrös och moras att det var omöjligt att få raka och jämna fåror. Om de två yngsta får man säga att de bara vände och krökte, men de gjorde ändå ett betydligt arbete. När kvällen kom satt de sju bröderna trötta och modfällda vid slutet av varsin fåra och väntade. Då kom fadern gående. Han kom först till den som hade arbetat längst västerut. God kväll, sa fadern när han kom. Hur har det gått med arbetet? Det har gått klent, sa sonen. Det var en svår utmark det här som ni gav oss att plöja. Jag tror att du sitter med ryggen åt arbetsfältet, sa fadern. Vänd dig om så att du kan se vad du har uträttat. Det är inte så lite som du tror. Och när sonen såg sig tillbaka märkte han att där han hade gått fram med sin plog hade uppstått präktiga dalar med sjöar på dalbottnen och vackra skogiga dalväggar. Han hade dragit igenom ett gott stycke av dal och Nordmarks härad i Värmland och plöjt upp både Laxsjön och Lelången och Stora Le och de två silarna så att fadern hade alla skäl att vara nöjd med honom. Nu ska vi gå bort och se vad de andra haft för sig, sa fadern. Den nästa sonen som de kom till, det var han som var den femte i ordningen, hade plöjt upp Jösse härad och sjön Glafsfjorden. Den tredje sonen hade plöjt upp Värmen, den äldsta Fryksdalen och Frykensjöarna. Den näst äldsta Älvdalen med Klarälven. Den fjärde hade haft ett svårt arbete borta i Bergslagarna och plöjt upp Yngen och Daglösen förutom en mängd andra små sjöar. Den sjätte hade följt en besynnerlig fåra. Först hade han röjt plats för den stora sjön Skagen. Sen hade han farit fram en smal fåra där Letälven hade tagit plats
Och därefter hade han råkat komma över gränsen och gått och hackat upp småsjöar inne i Västmanlands bergslagen. När fadern hade besett hela ploglandet sa han att efter allt vad han kunde bedöma hade de gjort ett så gott arbete att han hade skäl att vara nöjd med det. Landet var nu inte längre en utmark utan kunde väl brukas och bebos. De hade skapat många fiskrika sjöar och fruktbara dalbottnar. Älvar och åar gjorde fall som kunde dra kvarnar, sågar och stångjärnshammare. På åsarna mellan fårorna fanns det plats för skog till bränsle och kolning, och nu gavs det också möjligheter att bana väg fram till de stora järnmalmsfälten borta i bergslagarna. Sönerna var glada att höra detta, men nu ville de också veta vems fåra som var ypperst. I ett plogland som detta, sa fadern, är det av större vikt att alla fårorna passar väl in till varandra än att en är för mer än de övriga. Jag tror att den som kommer till de långa smala sjöarna i Nordmarken och på Dal måste erkänna att han sällan har sett något skönare. Men ändå ska han efteråt tycka om att se de ljusa fruktbara trakterna kring Glafsfjorden och Värmeln. När han där har levt i en öppen och glad bygd en tid lär han tycka om att byta ut den mot de långa trånga dalarna längs med Fryken och Klarälven. Och om man tröttnar också på dessa blir han nog glad att träffa på de mångformade sjöarna i bergslagrarna som vrider och slingrar sig och är så talrika att ingen kan behålla dem i minnet. Efter de söndersplittrade sjöarna blir han säkert glad att möta en stor och vid vattenyta som Skagerns. Och nu vill jag säga er att på samma sätt som med plogfåror är det med söner. Ingen far blir glad över att en är för mer än den andra. Men han kan vända sina blickar med samma glädje från den yngsta till den äldste. Då känner han frid i sinnet. Och det var ett ganska kort kapitel. Men vi slutar för ikväll och säger natti natti. Och mossa mossa på er, alla människor barn.